Hej, Kakan Kakansson här och Hooch från FC Hallanda, Prisoners. Den här veckan så är det många som har gjort insamlingar, pengar och annat till de som just nu flyr över Medelhavet. Och en sån insamling har vi i FC Hallanda gjort. Vi har samlat in pengar där vi utmanade andra föreningar att göra samma sak. Det har fått, eller initiativet har fått spridning, bland annat Aftonbladet som har plockat upp det, så att det är många som har engagerat sig helt enkelt. Mm. Vi har ju fått in över 100 stycken bidrag totalt på de här dagarna vi har kört. Och vi har fått in drygt 22 000 kronor. Mycket mer än vad vi tänkte att det skulle landa i från början. Det är riktigt skoj. Och alla pengar vi får in, eller vi har fått in, kommer att gå till UNHCR som är FNs flyktingorgan som arbetar aktivt där nere. Och vi utmanade andra föreningar att göra samma sak, och då vet vi att bland annat Pushers BK hockade på, och i deras insamlingen så har de fått in drygt 5000 kronor. Och vi vet också att Hönö bland annat har hakat på, där vet vi inte riktigt summan än. Men det är skitkul att det är många andra föreningar som hakar på det här initiativet också. Precis. Så vi vill egentligen bara tacka för alla som har skänkt pengar och delat och spridit ordet och hjälpt oss på vägen. Grymt! Tack ska ni ha. Tack!